nästa val. Vi ska ha den debatten här på er gymnasieskola och många av er kommer ju rösta för den första gången. Så det här blir ett viktigt tillfälle för er och en tjuvstart av valrörelsen hade visat ett särskilt fokus på jämställdhet. Och vi kvinnor som jobbar ju för att jämställdhet ska bli en viktig valfråga på alla partierna och ungdomsförbunden att få upp ögonen för det. Och den här debatten den sänds också på Facebook och det är bara scenen som filmas så att ni som sitter och lyssnar och tittar kommer inte att synas i sändningen. Sen så kommer vi ha en debatt som pågår i ungefär en timme och sen efter det så kommer de som vill och som är kvar ställa frågor, men det kommer inte att sända. Det är bara själva debatten som sänds. Och det kommer till så att jag ställer lite olika frågor som jag riktar till er och som ni får svara på. Alla kommer inte kunna kommentera alla frågor, men jag tänker släppa in er så att ni får någorlunda. Alla får komma till tals och balansera sig. Och så ska jag presentera alla de representanter som kan med oss från ungdomsförbundet här. Från Centerpartiets ungdomsförbund så har vi Olivia Karlsson som är vice ordförande och som också är jämställdhet och socialpolitisk talsperson. Välkommen. Sen så har vi från Liberala ungdomsförbundet Gabriella Pitteret. Där sitter du. Jag har liksom en annan lista på min ordningspapper, men välkommen till dig också. Vi har Aida Valeri som är språkrör för Grön ungdom. Välkommen. Vi har Mikael Örving som är ordförande för Kristdemokratiska ungdomsförbundet. Destiny Amin som är jämställdhetspolitisk talesperson för ungsvenskarna. Välkommen. Dalaila Al-Basi som är förbundsstyrelseledamot för Moderata ungdomsförbundet. Välkommen. Och sen har vi från Socialdemokratiska ungdomsförbundet Lisa Nord som är förbundsordförande. Välkommen. Nu är alla var med. Ja, perfekt. Och det finns två stycken handmickar här som ni kommer få skicka mellan er. Och det står en handsprit där också. Så att man kan försöka göra det på så smittsäkert sätt som möjligt. Jag tänkte att vi skulle börja med bara att konstatera att i år så är det 100 år sedan kvinnor i Sverige fick rösta för första gången i allmänna val. Och det sammanfaller då med att vi första gången har fått en kvinna som statsminister. Min första fråga till alla er är vad ni tycker är viktigt. Och ni som håller med om att det är viktigt, ni kan räcka upp handen. Så kan vi se vilka det är. Perfekt. Ja, vi målar här för att det är något nästa tycker jag att det är viktigt. Jag tänkte att vi kunde börja med Lisa Nordic och Mikael Suhon. Vill du säga några ord om varför tycker du att det är viktigt? Om du får igång Mikael. Hålla in knappen. Håll in knappen. Så ser jag om du kommer igång. Nu kanske. Ja. Jag läste inte sent på gymnasiet, kanske ni märkte nu. Nej, men jag tycker att det är jätteviktigt. Jag är jättestolt, så stolt att jag gärna går runt med våra statsminister på t-shirten. Det är viktigt symboliskt. Det är viktigt att man som ung tjej som känner att man kanske inte alltid blir lyssnad på vet att man faktiskt nu också kan få det absolut finaste jobbet man kan ha i Sverige, chef över vår demokrati. Så att jag tycker att det är skitviktigt och verkligen på tiden. 100 år för sent brukar jag säga. Yes. Jag tänkte att vi skulle höra med någon av er som inte riktigt upp handen. Så resten är att du inte riktigt upp handen. Vill du säga någon om att du inte tycker det? Håll in den lilla lådan. Ja, jag tror att jag vinklar den upp lite grann. Så, yes. När jag går till läkaren letar jag efter någon som kan göra mig frisk. När jag går på mina föreläsningar letar jag efter en professor som kan lära mig på bästa sätt som möjligt. Och jag också medborgare vill ha en ledare som kan leda landet på så bäst sätt som möjligt. Ja, då har mina benen, gör jag inte mig till någonting som gör en roll för mig. Huvudsaken är att du har bra kontakt. Ja, det vill jag också kommentera från KTP. Jo, men jag håller med. Alltså, så här, det är klart att det är häftigt, det är
historiskt och det har tagit 100 år och det är klart det var ett historiskt vinslag när Magdalena blev vald och ja, vald igen får man ändå säga. Med det sagt så tycker jag att det man ska vara försiktig med det är att anförlita sig för mycket på att det här kommer leda till en bättre situation för de breda antalet kvinnor som finns i det här landet. Det här kommer inte nödvändigtvis åtgärda förlossningskrisen eller unga tjejers psykiska ohälsa, förbättra vården kring ätstörningar eller minska sexualbrotten som kvinnor utsätts för. Så jag tycker att man ska vara försiktig med att övertro att en kvinna på den yttersta positionen per automatik kommer stärka alla de vanliga kvinnor som inte nödvändigtvis påverkas av det här i vardagen, utan då krävs det bra politik. Och jag ser hellre en man vars åtgärder jag tror är bättre för att åtgärda det än en kvinna som jag tror kommer bli av samma dåliga utveckling som jag har sett de 7 senaste åren till Stefan Löfven. Hon har alltså varit arkitekten bakom all den politik som inte lyckats åtgärda de många problem som unga tjejer möter idag. En fråga som jag kan ställa till Eva som ifrågasätter hur viktigt det här är. Det finns en ganska ny attitydundersökning från Jämställdhetsmyndigheten som visar att den unga generationens män, 16-24 år, de är mer skeptiska till kvinnor som politiska ledare än tidigare generationen. Det är bara knappt hälften av de män som tycker att kvinnor ska vara lika goda politiska ledare som män, och då är det liksom, har förtroendet minskat jämfört med tidigare generationer. Vi har länge tänkt så att för varje generation så kommer den här jämställdheten att lösa sig själv och kommer att bli bättre och bättre. Vad tänker ni om den utvecklingen? Nej, men alltså det är fruktansvärt att man inte kan, och det är bara ett i steget där vi i allt för stor utsträckning, och skulle jag vilja säga att påhejat från vänster håll, utgår ju från att vi ska bedöma människor utifrån vilket kön de har och inte utifrån vilken kompetens de har. Jag vill att allt mer i svensk politik ska fokusera på sakpolitiken, vilka frågor man vill driva, vilket resultat det får och även mindre av vad personen som framför det har den benen. Och jag skulle vilja säga att den identitetspolitiken som vänstern har drivit på, där det centrala är könet och inte frågan om personen driver, har varit ett bidragande anledning. Alltså det är ju vind under vingarna på de som också använder det här i negativt syfte. Så det är såklart jätteanvist för att det är problematiskt. Lisa och Anna ska få kommentera på det. Jag tror att man är lite naiv om man inte tror att den som bestämmer och som färgas av sina egna erfarenheter. Det är kanske inte en slump att vi efter 100 år för manliga statsministrar har en eftersatt mödravård. För de vet inte hur det är att föda barn. Så jag tror definitivt att det kommer att göra skillnad att vi nu har en kvinna som har det finaste uppdraget man kan få i ett demokratiskt land. Som har erfarenheter av hur det är att vara ung tjej. Hur det är att vara stressad och diskriminerad i ett samhälle på grund av vad man har mellan benen. Att säga att det inte spelar någon roll, men det är att förminska den kamp som vi kvinnor har fört i hundratals år. Ja, men jag tycker det är så himla intressant, för att så fort en kvinna tillsätts till en hög position inom politiken eller inom företag, så är det alltid de från höger som hela tiden ska prata om att det kön spelar ingen roll, utan kompetensen är det som spelar roll. Men Magdalena Andersson, hon är en extremt utbildad minister. En av få politiker som faktiskt har en akademisk utbildning, hon är extremt kompetent i landet. Då är det ungefär ett spann mellan 10 år där ytterligare en kvinna får leda landet. Och det skapar ju hopp om att jag kan vara med och bestämma över min framtid. Så jag tycker det är viktigt med representation. Och det är inte rummigt, det är en väldigt viktig del i att kunna göra politiken mer jämställd. Ja, tack för ordet. Det är klart att vi har ett oerhört stort symbolvärde att vi äntligen har fått en kvinnlig statsminister. Det är inte en dag för tidigt. Och jag tycker att det blir väldigt märkligt när man säger att det här inte spelar någon roll. Kvinnor, kvinnor, det finns ju hur mycket statsvetenskap som helst som visar på kvinnor diskrimineras inom politiken. Så det här är ett viktigt glasak som låtsas. Det som är viktigt nu är att vi inte stannar här, utan kvinnor som hamnar i maktpositioner brukar också säga att de har ett glasak, men de står fortfarande på en glasklippa. De blir ledare under situationer som är ganska tuffa. Det kan vi ju se nu med Magdalena Andersson, som det första som händer är att förlora sin budgetomröstning. Och sen tycker jag också att man ska prata om andra politiska mål, till exempel i den kommunala nivån senare. Vi har
mycket färre kvinnliga KSO:er än manliga. Det finns fortfarande glasklar som behöver krossas oss glasklar. Så, tack. I Sverige har vi ju ett system där vi gillar att skilja mellan domstolar och politiken. Vi vill ha ett oberoende rättsväsende. Så att sitta och beskylla Magdalena Andersson för att våldtäktsmän får skadestånd, det är ju helt sjukt. Det är ju inte lagar som den här regeringen har för de senaste 7 åren som har legat till grund till det. Och jag tror inte att det är någon som tycker att det var särskilt bra, snarare tvärtom. Men jag tycker att vi förminskar problemet som finns med att kvinnor diskrimineras i samhället. När jag inte håller på med politik så jobbar jag som polis. Jag märker att jag behandlas annorlunda av unga män än vad jag gör av unga kvinnor. Det finns en anledning till det. Vi kvinnor anses inte vara lika kompetenta i samhället. Och det är på grund av en struktur som diskriminerar oss. För det finns ingenting som säger att vi är mindre kompetenta. Om man tittar på de resultaten ni presterar i skolan så säger det raka motsatsen istället. Tjejer får högre betyg. Tjejer lyckas bättre på högskoleutbildningar och på universiteten. Varför får vi då lägre löner? Varför ifrågasätts vi när vi får maktpositioner? Men det är på grund av ett samhälle som diskriminerar oss. Och därför är det oerhört viktigt att det är många tjejer, många kvinnor som visar att det är fel. Att vi kan lika bra och ibland kan vi till och med bättre. Så att förminska det till att hon bara är kvinna och att vi har tryckt henne in på den positionen. Ja, men det är att spotta alla kvinnor som är 100-tals år och stått längst fram i barrikaderna och skandera att vi har minsann lika mycket rätt att finnas till i det här samhället som våra manliga bröder. Tack. Då blir det sista ordet i den här frågan till Olivia.
skrivet. Tack så mycket. Jag tycker det är enormt viktigt att man kan hålla två tankar i huvudet samtidigt. Alltså frågan var inte, är det bra att Magdalena Andersson har blivit statsminister? Hon är inte min statsministerkandidat och jag vill inte ha Magdalena. Jag tror inte att hennes politik kommer göra Sverige mer jämställd. Däremot är det enormt, enormt viktigt för representationen om vi fått vår första kvinnliga statsminister. Det bryter normer, det blir föreställningar om hur vi ser på kvinnliga politiker och vad kvinnor kan göra. Och därför tycker jag det är enormt viktigt att man vill ha blivit statsminister för att bli kvinna även med kravens politik. Två tankar gör det samtidigt. Tack. Då ska vi vidare och prata lite om skola och det som Lisa nyss lyfte, att det finns stora skillnader i utbildningsresultat och det faktum att flickor och tjejer lyckas bättre än pojkar och killar i nästan alla ämnen och så ser det ut under grundskolan och så ser det ut på gymnasiet och så ser det också ut om det är någon högre utbildning. Och varför ser det ut så och vad ska vi göra åt det? Och jag kunde börja kanske hos Gabriella Tottelet från Liberala ungdomsförbundet. Vad är era förslag här och er analys? Så först, ja bra. Ja, alltså i grunden handlar det att jag behöver en riktigt bra skola från början. Man ska ha samma höga förväntningar på elever oavsett kön, att man ska ha tidiga insatser från det man som behöver, för jag har riktigt bra och närvarande lärare som ser den. Och om man ska ta på sig verkligen jämställdhetsmassakerna här, så kan man ju också se att pojkar generellt förbinder läsningen, pojkar läsningen är inte riktigt som flickor. Och det är väldigt viktigt att man jobbar med det. I Göteborg till exempel jobbar man som heter Staden som läser till våra barn, där man jobbar med väldigt tidiga insatser, där man synliggör läsningen i förskolan, och familjecentraler och så vidare. Så det är intresset för läsningen. Då är det väldigt viktigt att man har manliga förebilder som läser för det. Och det låter ju väldigt tråkigt, men tyvärr är det så. Kanske ni sa det. Och sen är det väldigt viktigt att man motverkar antipluggkulturen som fanns inte med unga män idag. Och det gäller, och det är nu, för att när man är unga sådana har vi med att unga killar inte ska plugga, då är det ju väldigt stor bevis för oss. Om man skulle leta eller så, där är det väldigt viktigt att man har närvarande vuxna som sätter gränser, så det där är inte okej. Och sen handlar det ju också om studieteknik och att man har väldigt mycket. Så att skapa en demokratisk pluggkultur, att man jobbar med unga läsare, att man har samma höga fostrarförväntningar oavsett kön, för det är tre väldigt viktiga aspekter här. Tack! Danina Falsik, Moderata ungdomsförbundet. Du vill också kommentera, vad är era viktigaste förslag när det gäller jämställdhet i skolan? Jag tror att grunduppdraget i svensk skola idag fallerar på alla plan. Vi har ingen bra skola i Sverige just nu. Kunskapskraven är otydliga, det är svårt att veta. Ni får gå hem, ni får plugga, det skapar en stress, ni vet inte riktigt vad ni ska vara med. Lärare tycker till och med att det är svårt att tolka läroplaner och liknande. Det är liksom grunduppdraget som inte finns där. Vi har ingen grund att gå på. Vi behöver se till att vi reformerar om skolan. Vi behöver se till att det är ordning och reda i skolan överallt. Att det är lugnt och tryggt på lektionerna. Skapa en bra trygghet så att alla kan koncentrera sig. Så att det blir lite att göra. Så man känner sig, ja, men så att man känner att man verkligen får ut någonting när man väl går i skolan. Ett sätt är ju också att införa heltidslektioner. Så att lärare faktiskt får vara lärare också. Inte bara kuratorer och de ska liksom utbilda om diverse grejer, utan de ska förmedla kunskap. Det är det absolut viktigaste när man är lärare idag. Det får man tyvärr inte göra. Och det gör också att det är svårt för att fånga upp de elever som hamnar efter till exempel. Och det är ofta killar. Mm. Men det är styrningen av skolan du gör, alltså det här med läroplanen. Det är det som ni vill förändra. Okej, Olivia Karlsson från Centerpris ungdomsförbund. Det är så liberal enormt viktigt att alla får samma förutsättningar i skolan. Den här frågan är jätteviktig för silhuett. Forskning visar på att det här handlar om sociala och kulturella förväntningar. Det är därför vi har de här olika skolresultaten som du var inne på. Och det vi ska lösa här är flera saker. Bland annat är det jätteviktigt med liksom normkritiskt förhållningssätt i skolan. Att lärare verkligen har samma liksom krav på både flickor och pojkar. Att få en flexibilitet i skolan och införa en läroplikt istället för en skolplikt tror vi är bara de bästa lösningarna för att lösa det här problemet. Vad betyder det att det är en läroplikt? Det betyder att det är krav på att man ska klara ämnena snarare än att man ska behöva vara fysiskt i skolan.
det tror vi är det viktiga. Och ha en flexibilitet som ska funka för alla elever, för alla lär sig olika. Tack. Jag tänkte att vi skulle fråga Nurum också och Agda på Erik vad ni tänker i den här frågan. Och hur man ska komma ihåg också, vill jag göra också. Det är inte så att alla pojkar lyckas sämre än andra. Framförallt så är det en grupp pojkar att titta på de åtta studievanliga som har allra svårast att klara skolan. Vad ska man göra för att hjälpa dem att lyckas bättre? Så är det studievana? Studievana. Alltså, det man kan se i statistiken är att det är en viss grupp av pojkar att titta på som presterar ganska mycket sämre som får det här utfallet i statistiken och de har gått från studievana hem. Alltså, deras föräldrar har lägre utbildningsnivå. Precis. Och ja, men i Ramsar idag så är man just sina föräldrars utanförskap. Och det är ju på grund av den segregation som finns i Sverige idag som bara ökar varje år som går. Vi ser skillnaden mellan två bostadsområden där det är liksom 50 meter mellan dem där elever har helt olika skolresultat. Och här handlar det om som politiker ska säga att alla skolor ska vara bra skolor. Och där krävs det att vi som är politiker satsar mer på de skolorna som kanske inte är lika starka när det kommer till att få betyg i nian eller på gymnasiet. Så där krävs det ju ännu mer resurser. Och det har ju bland annat vår förrätta regering satsat på väldigt mycket. Så det tror jag är väldigt viktigt i att kunna bryta det här utanförskapet som man ärver. Sen så håller jag med Sive om att man måste ställa sig frågan vad är det som gör att det framförallt är killar då som hamnar efter i skolan. Och det kan låta flummigt men det handlar ju om de könsnormer som finns i vårt samhälle idag. Att vi från när vi är på dagis eller förskola får lära oss som tjejer att vi ska vara omhändertagna, ta ansvar medan killarna eller pojkarna får springa upp och slåss och så vidare. Redan där så formas vi som människor och det är viktigt att kunna bryta de här könsnormerna eftersom att det skadar oss i hela våra liv. Vi ser liksom den psykiska ohälsan, det är framförallt unga pojkar och män som har sina liv, gärna tjejer. Det här kommer skada oss i långloppet. Så om vi vill bryta den här utvecklingen då måste vi göra det från en tidig ålder och då är könsnormerna viktigt hela tiden. När vi väl kommer till skolan, då behöver vi också kunna hjälpa de eleverna som inte har så bra skolresultat. Så att jag vet att alla kan klara skolan så länge man får hjälp. Och då finns det ju en läs- och skrivgaranti som införs från årskurs 3 som gör att lärarna redan från en tidig ålder ska hjälpa de elever som hamnar inte i skolan. Och det tycker jag är viktigt att man får hjälp redan från en tidig ålder. Tack. Mycket övrigt kommer in här och kommer till och med att bli lite lokalpolitisk och titta på Stockholm. Vi sitter faktiskt i utbildningsnämnden i Stockholms stad och kommunfullmäktige. Och anledningen till varför vi är det är för att det finns ett väldigt framgångsrikt exempel på där man just tittar på varje enskild skola och på det här utanförskap. Det är nämligen så att i Järva så fick man bara några år upp siffrorna från ungefär, ta mig på orden här, för lite dålig minne, men jag tror att det var ungefär 56% och 80% som gick ut nionde klass med gymnasiebehörighet på bara några år. Det här är en av de största framgångarna i Stockholms stad och vad man gjorde där, det var att man helt enkelt tittade på men just den här skolan, vilka elever är det som går här, vad är det de behöver? Och det tror jag att det finns massa nationella politiska förslag man kan driva, men jag tror också ibland att det är lärarna som kan sina elever bäst och se vad de behöver. Då ska politiken också kunna ge dem stödet och bedriva det arbetet. Det var ett framgångsrikt resultat. Ska jag lyfta en särskild grej till så är det faktiskt problematiken med hemmasittare. Att det är så många barn som i tidig ålder faller ut, och väldigt många pojkar ska säga, som faller ut tidigt ur skolan och sen blir hemmasittare som aldrig kommer tillbaka till klassrummet. Och där tror jag att vi behöver ta ett helhetsgrepp. Vi gör det i Stockholm, men också vi behöver göra det nationellt i fler kommuner. Så att vara lokalanpassad, se om enskilda individer eller om just pojkarna från den här skolan behöver mer individualiserad undervisning med särskilt stöd. Att jobba lokalt tror jag är A och O, för jag tror att lärarna har bäst koll på vilka elever de har. Så som man gjorde på Järva och tog med sig de erfarenheterna till Stockholm och till andra kommuner också. Tack. Ja, men det ska nog inte ha några namn här i den här appellen, men nu tar vi oss tolkningsföreträdet. Roller som representanter att prata om den här frågan. Visa att vi ska visa något om SSU-skottet och kommentera och sen ska vi gå vidare.
Ja, nej, men jag håller med om väldigt mycket av de problembeskrivningar som har presenterats här. Problemet är ju att det inte kommer så mycket förslag på lösningar. För mig så är det väldigt enkelt. Det handlar om pengar, om resurser. Det kostar pengar för att ni ska lyckas i skolan. Det kostar pengar att ha bra och flera lärare. Det kostar pengar att det ska inte vara 30-40 elever i ett klassrum. Och då måste man vara beredd att betala för det. Jag tycker att ni är värda de pengarna. Jag tycker att ni är värda mer pengar för att er undervisning ska bli den bästa. Så att ni ska få de godaste möjligheterna att lyckas och bli framgångsrika i era liv. Men det är ju ett politiskt val om man är beredd att lägga de pengarna eller inte. Mitt parti är tydliga med att det ska få kosta pengar med utbildning. Och att de pengarna vi väljer att lägga på er utbildning ska gå just till er utbildning. Jag blir förbannad när jag hör att miljarder kronor varje år hamnar i rika människors ficka så de kan köpa sig sin tredje Lexus eller sin andra Rolex-klocka. Pengar som istället skulle betala era lärare ordentliga löner. Betala era skolor så att de kunde anställa en andra idrottslärare så att det snabbt var dubbelklass på idrottslektionen. Det är ett politiskt val om man vill lägga pengar på skolan eller inte. Och där är mitt parti i alla fall väldigt tydliga med att det ska få kosta så att ni ska få den bästa möjliga utbildningen. Tack, jag vill undra upp om det är någon ytterligare som vill kommentera på det. Så det blir... Ja, men så här, jag tror att det handlar såklart om resursfördelning, alltså vart vill man lägga sina pengar. Vi ska prata lite om Rolex och Lexus och allt möjligt och sådär. Vad människor gör med sina egna pengar är upp till dem. Har du tjänat de pengarna, då ska du också behålla de pengarna. Det är viktigt för mig. Däremot så har regeringen suttit där i 7 år. Det är de som har hand om pengar. De har chansen att förändra, men har inte gjort det. Så det handlar ju lite om man sitter i regeringen, då kanske man ska akta sig lite extra på vad man säger. Har man tjänat sina pengar, ja, då ska man också förhålla det. Vill du köpa Rolex eller vill du köpa vad som helst, då är det upp till dig. Det är det absolut viktigaste för mig. Ja, så tar vi ett sista kort om Rolex. Jag tänkte inte prata om Rolex sen, jag tänkte prata om att ni säger att det är vi som har bestämt i 7 år. Ja, men det är ju en högermajoritet i Sveriges riksdag där pengarna fördelas ut. Det är en högermajoritet i Sveriges regioner, det är en högermajoritet i Sveriges kommuner. Det är de som bestämmer vart pengarna ska gå. Att vi har en socialdemokratisk statsminister, det kanske har minskat lite av de dåliga förslagen. Men vart pengarna ska gå, det har bestämts av en högermajoritet i hela Sverige. Så att det är det vi ska komma ihåg när de pratar om att pengar inte satsar tillräckligt mycket. Det är för att vi har en majoritet av högerpolitiker och Sverigedemokraterna som vågmästare som bestämmer om vi ska satsa mer pengar på lärarna eller inte. Tack! Samtidigt som det är så att killar och pojkar ofta lyckas sämre än flickor och tjejer i skolan så mår ju flickor och unga kvinnor betydligt sämre. Man mår ofta dåligt i skolan men också utan att man utsatt det på sociala medier. Och det finns en hälsokris, psykisk ohälsa bland tjejer och unga kvinnor som ökar och en majoritet av unga kvinnor har olika psykosomatiska problem som ängslan och oro, stress, sömnproblem och så vidare. Så jag tänkte att vi skulle prata lite om det och jag tänkte att vi skulle börja hos dig, Mika Örfing, från Kristdemokratiska ungdomsförbundet. Hur ni ser på den frågan och vilka era viktigaste förslag är för att förbättra hälsan hos unga kvinnor? Det är fruktansvärt allvarligt. Alltså det handlar om tonårstjejer, om år i ungdomen som ska liksom fylla med glädje, med liv, med roliga saker som slutar i mörker, i år som aldrig går att få tillbaka. Och jag tror att det finns nästan 2 problem. Ett, elevhälsan har jag med botten. Man måste ha en elevhälsogaranti. Det funkar inte när man som ung tjej går och knackar på dörren så står det hos Kratos så står det en liksom lapp där det står nej, du får komma tillbaka någon annan dag istället, du är på möte idag. Utan det ska alltid finnas en tillgänglig kurator. Det här är också viktigt att ta ett helhetsgrepp. Alltså ofta faller man mellan stolarna i liksom skolhälsovården och sen regionen som förser den liksom fysiska vården. Med det sagt så vill jag också lyfta ett särskilt problem och det är att det här skiljer sig vilken vård man får för psykisk ohälsa. Det är sig så fundamentalt beroende på var man bor. Alltså det är ett postkodlotteri i huruvida du får vård i tid. I vissa regioner det kan ta 1 år. Innan du får träffa BUP för första gången, medan i andra kan det ta 30 dagar, det håller inte. Och jag har inte hört ett enda förslag från
från vänster sida i vad man vill göra åt att motverka det här. Men ni ska få ett konkret förslag från mig. Lägg ner regionerna. Låt staten ta över ansvaret så vi kan få en jämlik vård i hela landet. För det är förbannat sjukt att chansen att överleva psykisk ohälsa liksom är ett resultat eller kan påverkas av vad ens föräldrar har haft råd att bosätta sig. Ge mig en anledning, Miljöpartiet, till varför vi inte ska lägga ner regionernas ansvar för sjukvården och låta staten ta över ansvaret. Nu känner jag att jag lever. Vad heter det? Regionfrågan är så sexig, va? Nej, men jag håller verkligen med dig om att det är helt sjukt att operatörer du får avgör från vilken stad du bor i. Så ska det verkligen inte vara. Men lösningen där, det är att pumpa in pengar till BUP. Det är den lösningen jag ser. Lösningen till att vi har sjukvård som krisar, det är att få mer pengar. Så jag ser en lösning som inte handlar om att avskaffa regionerna. Det finns ju flera olika delar i hur vi kan stärka till exempel psykiska hälsokontroller. Och det är bland annat att vi vill införa psykiska hälsokontroller i skolan. Vi har ju fysiska hälsokontroller, men vi vill också ha psykiska hälsokontroller. Vi vill ha psykisk hälsa på schemat, där precis så som vi har idrott i skolan så ska vi också snacka om psykisk hälsa. För att prata om sina känslor och att prata om sitt välmående tror jag är en viktig del i att kunna pinpointa vad det är man faktiskt behöver göra. Vi vill också ha maxtak på hur många elever per kurator som tas emot. Men sen måste man också ställa sig frågan, vad är det som gör att så många unga tjejer idag mår så himla dåligt? Det är ju dels betydelsen i skolorna, man känner en sån stor press i skolan. Men sen så är det en jättestor del också sociala medier. Det kom en rapport typ ungefär en månad sen som visade på att sociala medieplattformar tjänar pengar på sina algoritmer som gör att tjejer får ut typ inlägg som har typ ätstörande material att göra. Så man tjänar pengar på att unga tjejer mår dåligt. Och här tycker jag att eftersom att sociala medier är en sån viktig del i ungas liv och som faktiskt leder till psykisk ohälsa, då måste vi också ställa krav på Facebook, Snapchat och Instagram. Så det är också en viktig del i det. Vad kan vi göra för kraven? Just nu så har ju till exempel EU-kommissionen ett förslag ute som handlar om att man ska till exempel kunna reglera kommentarsfält så att det inte ska finnas hat och hot på olika Twitter-trådar eller Facebook-trådar, att till exempel Facebook då har ansvar att kunna ta bort hatiskt inlägg. För vi ser ju också att på sociala medier så sker det väldigt mobbning, så det skulle bland annat kunna vara en grej. Men också att man ändrar algoritmerna så det inte handlar om att vi ska se sjuka saker hela tiden. Tack! Pernilla Arvartis från Moderat Ungdomsförbundet, du presenterar era viktigaste förslag och din egen analys. Ja, men först vill jag börja med att bemöta Aile. Jag tror inte att vi som politiker ska gå in och styra enskilda företag och vad de ska göra med algoritmer och liknande. Företag sköter sånt själva, det blir en slags censur, något som kan, det kan hamna väldigt, väldigt fel. Däremot har man ju själv ett eget ansvar att kanske lägga ifrån mobilen, skärmtid och liknande. Men vi som politiker ska inte in och detaljstyra olika företag. Ja, men för oss är ju elevhälsa väldigt, väldigt viktigt och det är allt fler unga som faktiskt dör i köer till barn och psykiatrin. Och så får det inte vara. Det är ett allvarligt problem som vi har idag. Jag kommer från Värnamo och när jag blev sjuk i bulimi för ungefär 5 år sedan så fick jag hjälp så här. Hade jag bott i en annan region så hade jag förmodligen inte fått den hjälpen. Och det som Rike säger att hade staten haft ett större ansvar kring regionen så hade jag kunnat få hjälp oavsett vart jag bodde runt om i landet. En grej som jag tror har varit bra nu, speciellt efter pandemin, är att satsa på digitala verktyg. Alltså det vill säga att kunna ringa upp krier liknande och få det kostat av regioner eller liknande. För att kunna få hjälp snabbt när man känner att man behöver den. Och det vet jag att Region Stockholm har satsat på, att man kan ringa en kurator eller liknande via en digital chat. Och det tycker jag är framsteg faktiskt. För att vi har alldeles för få kuratorer idag som faktiskt kan hjälpa så många skolor. Och kan man ringa för digitala hjälpmedel, ja då är det ett steg på vägen. Men vi har såklart fler kuratorer. Så det är viktigt. Tack! Jag tänkte att vi ska gå till resten av inom ungsvenskarna. Vilka är era viktigaste förslag? Vad vill ni göra för att unga kvinnor ska må bättre?
Kitty Grönblad och Ulla nämnt i den här debatten också. För som det nämndes av representanten Grönblad så är det en stor andel män som begår självmord. Faktiskt 70% av dem som begår självmord är män. Män har en annan fallenhet att bli beroende av narkotika och alkohol. De har haft slagsmål medan tjejer ofta stannas för ångest och depression. Och i skolan måste vi vara snabba på att snappa upp symptom och signaler som tyder på psykisk ohälsa. Och där har vi i Ungsvenskan en rad olika förslag om hur vi ska kunna göra det här. Till exempel, som den här tidigare i den här debatten, så måste varenda skolenhet ha en kurator. Det ska inte vara så att när du behöver hjälp för du har psykiskt dåligt att gå till kurator och som du liksom står där och kommer tillbaka nästa torsdag om 3 år när det är grundvalet. Det ska finnas en kurator på skolan tillgänglig hela tiden. Och vi vill också utfattas med samband med ett utvecklingssamtal. Ha ett samtal om psykiska hälsa med kuratorn. Igen som man ser tidigt stadie innan något hinner utvecklas till något elakartat. Vi vill också ha psykiatriska akutbilar över hela landet. Vi vill ha flera boplatser. Det ska inte ta ett år för den psykiska ohälsa att utveckla sig till något irreversibelt för att inte finnas plats på BUP för att öka målet i fel. Det snackas också väldigt mycket om sociala medier och det är viktigt att vi kan bekämpa någon som är utanför skolan på sociala medier. Och det ska kunna bestraffa mobbare som är utanför skolan på sociala medier. Det ska inte hända när man använder det på Instagram och det händer utanför skolan så du kan inte göra något åt det, men du måste möta andra i korridoren varje dag i skolan och varje dag i universiteten. Och vi måste även sluta prioritera förövarna på mobbarna. Vi måste ta offensiva hela tiden och ta ställning till dem. Jag blev ner slagen när jag gick i gymnasiet och nu var samma när vi nu var arbetet. Jag fick möta den här tjejen som hade slagit ner mig i korridoren varje dag och jag fick inte något stöd för det. Det var både fel och båda inte agerat korrekt. Och så ska det inte vara. Man ska alltid ta ställning till offret och få dem att känna sig skyddade och på så sätt också psykiska hälsa och trygghet. Tack. Olivia Karlsson från CUF, varsågod. Ja, det här är en enormt viktig fråga som du lyfter så berör det här enormt många unga flickor och även pojkar. Och det är det förebyggande arbetet enormt viktigt. Precis som gör att ungdomar vill ha psykiska hälsokontroller. Som gäller absolut alla skolelever. Det ska inte bara vara att man går på kurator när det är liv och död, utan det gäller att förebygga arbetet. Jag tycker även det är enormt viktigt att runt om i regionerna och kommunerna ger mer resurser till den psykiska sjukhälsovården. Och framförallt så vill vi att man ska kunna vara kvar på BUP efter 18 års ålder. Det är att om man genomgår en behandling på BUP nu så blir man i stort sett utslängd när man är 18 år trots att behandlingen inte är klar. Vi tycker det här är helt orimligt och därför behöver man gå klart på behandling på BUP efter 18 år. Tack. Tack. Lisa Mångbo från SSU. Ja, nej men jag tror att alla är överens om att det ska finnas en kurator på varje skola. Det är ingen politisk konflikt. Konflikten är ju om man är beredd att betala för det. Och återigen, det är det handlar om. Det är ett politiskt val om ni ska ha en kurator som är här varje dag eller inte. Det är ett politiskt val om ni vill att köra till barn- och ungdomspsykiatrin ska kortas. Det valet har vi gjort. Vi tycker det ska få kosta pengar. Det är tydligt att vi måste öka antalet utbildningsplatser så att fler kan utbilda sig till socionomer och bli skolkurator. Så att fler kan utbilda sig och bli sjuksköterskor och finnas där när ni behöver prata med någon så att ni mår dåligt. Vi vill att det ska finnas fler skolpsykologer så att man kan avlasta kuratorerna och se till att man också kan få medicinsk hjälp även på plats i skolan. Där har ju också regeringen skjutit till medel för. Medel som har skickat ut till regionerna som har det här ansvaret. Tyvärr har vi sett att många regioner istället för att använda pengarna till att ställa upp det som det var tänkt använt dem för att lappa och laga andra hål som inte nödvändigtvis hjälper oss unga och istället sänkt skatten. Och då finns det inte pengar för att anställa fler sjuksköterskor, fler ungdomspsykologer och för att korta köerna till barn- och ungdomspsykiatri. Det är ett politiskt val. Vi gick till val på detta förra valet. Har vi fått igenom det? Nej. Det är ett politiskt val.
Vi gick till val på det, det stoppades i Sveriges riksdag. Vi gick till val på det har stoppats i regionerna. Vi gick till val på det har stoppats i kommunerna. Så att vi kan sitta här och säga att det ska vara fina ord och alla ska ha rätt till en kurator. Men vem är beredd att betala för det? Det är det, där konflikten ligger. Nej, men jag tycker att det är högt tungläge för någon som har suttit i 7 års tid. Och alltså det här med pumpa in mer pengar. Jag håller med om att välfärden ska få mer pengar. Faktum är att det budgetalternativ som Kristdemokraterna la också innebar mer pengar än regeringens till just välfärden. Men det är inte alltid pengarna som är problemet. Det är styrningen. Alltså när vi styrde fram till 2014 för 1 miljard halverade vi vårdköerna. Det har fördubblats. När Socialdemokraterna och Miljöpartierna styr. Vem som styr betyder, titta på verkligheten, är man ny? Jag är inte det. Och jag tycker att det är löjligt att sitta och skilja ifrån sig när man har styrt i 7 års tid. Och vårdköerna har fördubblats. Jag tror att välfärden behöver mer pengar, men det är också styrningen i A och O. Och det är alldeles uppenbart att den här regeringen inte växtar mer. Ni kan ta av den, ni har stött på idéer. Ni förmår inte att leverera vårdpengarna vi lägger. Så med det sagt, jag tycker att det är väldigt högt tonläge för att inte klara av att kunna stå stoppa till solidaritet när det kommer till välfärden. Ja, vi ska få svara på det kort, Lisa, och sen ska vi gå till Gabriella. Ja, tyckte du att du drar ner tonläget med det inlägget? Ja, men vem styr vården? Ja, men det är regionerna som styr över det. Vem styr vården här i Stockholm? Ja, inte det mitt parti, inte. Inte är det mitt parti som har gjort det i 7 år, utan det är ditt parti, det är din partiföreträdare. Är ni nöjda med hur det fungerar? Nej, det tror jag inte. Det är väldigt svårt att vara nöjd över hur köerna ser ut här i Stockholm. Där pengar, miljarder efter miljard, istället går till konsulter för att bygga världens dyraste sjukhus. Så absolut, det är jättelätt att skylla ifrån sig, men då får du väl tänka på att du också är en del i det. Det är väldigt högt troligt, så jag tycker att det är det här nu, runda ner det. Nej, skämt och silo. Det Nike tidigare sa var att vi vill ju avskaffa regionerna för att det är ineffektivt, det funkar ju inte. Så att jag förstår att ni förvirrar det här och bara säger, ja, Lisa skriker på Nike och Nike skriker på Lisa. Det är ju lite politik så. Men det vill vi göra klart, i alla fall från Moderaterna och Kristdemokraterna säger det, att regionerna är ineffektiva. Det är därför det inte fungerar. Det är därför det inte blir bra. Så vi, ja, det handlar verkligen om grundproblemet. Och jag tänkte att vi kanske skulle kunna börja hos ungsvenskarna.
det heta att otryggheten har ökat inte bland kvinnor, men även bland unga pojkar. Det har vi något nytt fenomen i samhället som heter förnedringsrån. Det är främst pojkar som utsätts och förnedrade och våldtagna och regerade på pansar. Så det är en stor aspekt i samhället och användning av sexualbrott ser vi också. Brå rapporterar från 2014 till 2017 så att andelen som har blivit utsatt för sexualbrott är 400%. Vi har en rad olika förslag från Svenskarna och Sverigedemokraterna för att ta tag i de här problemen. Det handlar dels om att vi vill slopa alla former av straffrabatter, till exempel ungdomsrabatt. Du som förövare ska inte gynnas för att du var 16 år när du begick en gruppvåldtäkt. Kan du som 16-åring våldta en tjej med din bror i 17 timmar eller källa, ja då kan du ta ett riktigt straff och sitta i fängelsen ordentligt som en vuxen människa. Du ska inte gynnas som våldtäktsman bara för att du begick allmänna våldtäkter under en kort period och inte bli dömd för alla var föräldrar och du ska bara bli dömd för det värsta brottet. Kan du begå 9 stycken våldtäkter på barn under 9 veckor, då kan du bli dömd. Du kan vinkla upp din mikrofon och prata gärna här, tack. Ja, det gör vi. Så vi vill signalera att vi tar vi prioriterar och vi tar oss på största allvar att vi är ute efter att skydda dem och inte ta hänsyn till vad föräldrarna ska vara med till exempel. Vi ska tänka på vad som har hänt för offret och vad de har gjort och hur vi kan förebygga ökad psykisk ohälsa och ökad sen vill vi också rejäla straffen för grova sexualbrott och sexualbrott av lag. För att skicka signalvärde, inte bara till förövaren att oj, om jag begår det här brottet då kommer jag sitta ett tag i fängelse och jag kommer få ett så här, ganska allvarligt straff. Även också till offret. Det är många offer som kanske känner att de inte vill gå igenom och de återuppleva alla de här hemska minnena som de har. För att de vet att om det där händer, om något där händer med förövaren, ja då kommer man släppas ut efter två tredjedelar. Alltså, det är som att man sitter bara på tredjedel av sin straff och sen blir det villkorligt frigivet. Och under den här villkorliga frigiven har vi också jättemånga skräckexempel när pedofiler till exempel har fått återfall när de har blivit släppt i förtid. Det ska inte hända. Speciellt inte under feministiseringen ska inte hända. Att man släpper ut våldtäktsmän och pedofiler i förtid och kan begå deras brott igen. Och utsätta deras offer och andra potentiella offer för den här otryggheten och de här hemska brotten. Sen vill jag också snabbt gå ner. Tack. Ja, du får avrunda igen. Vi vill också ha en separat brottsutsyn för hedersrelaterade brott. För de finns också. Ja, vi börjar här. Där vi har en allmänhetsutgärning. Det är en viktig förslag när det är en ökad sexualbrott av unga. Och ni får också gärna prata om att skydda de våldsutsatta. Ja, men Moderaterna vurmar för den här frågan. Det är den absolut viktigaste frågan. Tryggheten. Tryggheten för alla som bor i Sverige, oavsett hur man är kvinna, såklart. Men det är så himla många delar på det här. Sverigedemokraterna sitter och rabblar en massa siffror och hej och det är viktigt. Men vi gör verklighet av det här. Alltså, begår du ett sexualbrott på en kvinna, då ska du sitta inne. Punkt. Inte en vecka, inte en månad, ingen samhälle. Du ska sitta inne. Lisa låser in er, tack och hej, hur är det bra, liksom. Och jag tror också att när så här brott sker och kvinnor har i skydda boende eller liknande, då måste man också se till att de hålls säkra. Och det här är ju mycket kommuner som styr. Vi måste se till att kommunerna har bra samarbete, bra samverkan. Att kvinnor som faktiskt lever med under skyddad identitet får leva under skyddad identitet. Att det inte röjs, och det gör det idag, att man hittar de här kvinnorna. Och det är direkt farligt, de råkar ju ut för olika brott. Jag tror också att det behöver fler poliser så att vi ser till att vi verkligen kan ta fast de här. Och jag tror också att det är många delar i samhället som måste liksom passa in det här. Och höjda straff är en del av det. Kameraövervakning är en del av det. Att vi faktiskt har bevis för när människor begår brott. Så att Sverigedemokraterna kan sitta och prata och rädda siffror, men Moderaterna är det riktiga trygghetspartiet och vi gör faktiskt förändring på riktigt. Ja, Gabriella Toster är från Liberala ungdomsförbundet. Så, det allra viktigaste är att de här brotten aldrig begås från början.
stolt över att våra överhetsare inför en samtyckeslag. Men nu behöver vi gå från samtyckeslag till samtyckeskultur. Det är inte så att normer förändras från att det finns ett lag, men det här krävs ett aktivt arbete. Och det här krävs en riktigt bra sexualundervisning, så kvinnor vet om sina rättigheter och att män inte går de här brotten från första början. Det är det absolut viktigaste, och det brukar högern faktiskt strunta i sånt då. Sen tycker jag att det också är oerhört viktigt att säkerställa resurser till kvinnor och tjejjourerna. De drar ett enormt stort last för att skydda de här personerna som egentligen staten ska ansvara för. Så staten ska gå igenom långsiktigt. Det är helt orimligt att de inte får långsiktiga villkor att verka. Det är otroligt viktigt tycker jag. Så det är två delar. Och sen kan man bra. Sen tycker jag att polisen också får ta mer resurser att utreda rätt. Och sen kanske man också, nu vet jag inte var de är expert på det här, Lisa sitter här. Jag vet till exempel att i Stockholm Nord då har man liksom lagt gruppen för sexualbrott kanske själva innan någon blir grova brott och liksom konkurrerar med gängkriminalitet och så vidare. Det kan ju vara ett sätt till exempel. Så att polisen kanske också borde kolla över hur man arbetar med två årsgränas för att man faktiskt kan utreda det här bättre. Stockholm Nord har ju som sagt om sitt arbete och det är ju hur man tar upp det brott. Tack. Det är något faktiskt som vi i kvinnorörelsen driver att det ska finnas verkliga kvinnofrids- och sexualbrottsteam i alla polisregioner. Ja, ni får nog gå från SSU. Ja, det är kul att det är ni som säger att jag är expert. Så får jag inte ta på mig den handlingen själv. Nej, men det sägs väldigt mycket bra. Jag tycker att det är glädjande att det är fler som inser att vi behöver ha fler poliser. Det är därför vi ökar antalet utbildningsplatser. Satsar mycket resurser på att fler ska hitta till polisutbildningen och också vilja stanna kvar inom yrket. Det är alldeles för få kollegor som ser en framtid inom polisen, även om man faktiskt är in och klarat hela utbildningen. Det är ett jättestort problem. Det finns för få poliser som har tid att lägga ner tid på att även utreda brotten. Jag måste jättegärna in dem, men det är inte upp till mig utan det är upp till åklagaren att sen se till att det finns tillräckligt mycket bevisning för att vi sen ska kunna låsa in dem ännu längre. Det är nog ingen som tycker att en våldtäktsman ska få gå fri, utan det är självklart att de ska straffas. Men då behöver vi ha mer resurser till hela rättsväsendet, inte bara polisen utan även åklagarmyndigheten och kriminalvården. Så att de, när de en dag kommer komma ut, för att jag vet inte, Sverigedemokraterna kanske förespråkar som livstidsfängelse som faktiskt är hela livet, men det är ju inte jag. Så att när man en dag kommer ut, att man faktiskt också är en bättre person, att man har fått vård, att man har insett att man var sjuk, att man gjorde fel saker, att det man gjorde var riktigt hemskt, att man när man en dag kommer ut inte gör om det man gjorde, och då behöver kriminalvården få mer resurser. Men det är ett jättestort problem att ett av de absolut vanligaste jobben jag får åka på, det är våld i bostad. Det är ett av de absolut vanligaste jobben. Och det är 9 gånger av 10, det räcker inte. Det är 10 gånger av 10 så är det kvinnor som har blivit slagen av sin man eller pojkvän. Det är ett strukturellt problem. Varför lever vi i ett samhälle där män väljer att slå någon de säger att de älskar? Vi måste ta det tidigt, och då måste vi börja i skolan. Det är jättebra att vi måste satsa på sexualundervisning, men det handlar om att ändra normerna. Och för att hjälpa dem som faktiskt har blivit utsatta för det här fruktansvärda brottet. Ett förslag som vi verkligen vill se från SSU är att våldsutsatta kvinnor ska få gå före i bostadskön. Man ska inte tvingas att bo kvar i det bostadsområde eller i den lägenheten man inte kan flytta ifrån för att ens våldsutövande man äger bostaden och man inte har råd att köpa sig en ny bostad eller tillräckligt mycket köpoäng för att få en hyresrätt. Sätt de våldsatta kvinnorna först och se till att de kan få en bostad från dag ett. Tack. Vi ska gå till Olivia Karlsson från CUF. Du får gärna kommentera på det som har sagts, men också vi tappade bort lite grann, känner jag, var att just det här sexuella sexualbrotten och exploateringen som ökar på nätet framförallt med unga, så du får också gärna säga något specifikt om vad ni tänker om det. Ja, tack. Det här är en jätteviktig debatt, och den är alldeles för viktig för att det ska handla om signalpolitik. När SD uttryckligen säger att vi är en viktig signal, så betyder det att vi gör ingenting i praktiken. Att slopa straffrabatter kommer inte göra tjejer och kvinnor tryggare. Det är viktigt att det här inte bara handlar om signaler och höjda straffskalor som ett bra val. Vi behöver arbeta förebyggande, vi behöver arbeta med normkritik i skolan, redan på förskolan. Det här måste börja tidigt, vi måste ha bättre sexualundervisning.
Det ska inte bara handla om hur sätter man på en kondom. Det måste handla om samtycke, det måste handla om hur vi ska gå på porr. Det förebyggande arbetet är helt centralt. Sen är det viktigt att vi stärker hela rättskedjan. Fler poliser är jätteviktigt, men det kommer inte göra någonting om vi inte har åklagare som utbildar hur man utreder det här. Det kommer inte att göra någon skillnad om vi inte lär ut hur åklagare och poliser faktiskt ska bevissäkra de här brotten. Och att vi lär hur brottsoffer faktiskt reagerar på domstolen, för det har vi sett fler exempel på hur vi domar har blivit fel. Vi behöver ha mer pengar till kvinnojourer och långsiktig finansiering. Det här handlar om att stärka hela rättskedjan och vilken signalpolitik som kommer lösa de här problemen. Tack! Då ska vi börja avrunda. Vi ska alla få ett sista ord där ni får något som ni inte vill säga, men säger det väldigt kort. Men också om ni vill ge något vallöfte som kopplar till jämställdhet så får ni passa på att göra det. Jag tänkte att vi kunde börja härifrån hos Sabina Alfasik och så flyttar vi micken åt så. Varsågod, vad har du för sista vallöfte som du vill ge? Ja, men framförallt så är det här en absolut viktig fråga och jag hoppas att ni känner att ni uppmärksammat det så gott som ni kan idag. Jag vill att ni går ut härifrån och känner också att ni tar ett ansvar i det här också. Utbilda varandra, utbilda era kommande barn och barnbarn. En grej som jag inte hann prata om är ju faktiskt ekonomisk frihet, att kvinnor ska kunna få behålla sina egna pengar, att kvinnor också kan spara mer, det gör man inte idag. Socialdemokraterna vill införa skatt på ISK och det vill absolut inte Moderaterna. För att har man pengar som kvinna så kan man också bryta sig loss från destruktiva förhållanden. Och våga faktiskt lämna, jag vågar inte kvinnor lämna för att det inte finns tillräckligt med pengar. Och det är en viktig fråga för mig, ingen skatt på ISK, och det är tydligt både för män och kvinnor. Men också se till att det finns tydliga handlingsplaner mot hedersförtryck. Vi hade inte pratat om det heller, men vi hade rullat med en massa grejer. För att det är klart att det sker våld mot kvinnor i hemmet, men det är också hedersrelaterade våld som försök som vi pratar om. Och det är också en jättefråga och ett stort mörkertal också. Ja, hörni, vi tycker mycket och vi tycker ibland väldigt lika. Det enda som skiljer oss åt är att vi har olika lösningar på problemet, men det här är en viktig fråga för oss alla som sitter här idag. Jag tror att jag pratar med verkligen alla när jag säger det, så att kom ihåg att vi prioriterar den här frågan. Tack! Ja, jag har inte kommit in på den förra debatten, men jag håller med om att skärpta straff såklart är viktigt för just fängelseplatser och så, men också jobba förebyggande. Alltså, det är för många unga tjejer som inte förstår att de lever i en destruktiv relation, för att det finns inte kunskaper om det här. Så vi måste ha ett kunskapslyft om just destruktiva relationer. Men vallöfte då? Jag tänkte prata lite förlossningsvård, men jag förstår att det kanske inte är det primära intresset i den här lokalen än i alla fall, förlossningsskador. Så jag ska nämna en tydlig grej som jag faktiskt inte har pratat om, men som jag tycker är en viktig hälsofråga, och det är nämligen HPV, alltså HPV-virus som kan leda till livmoderhalscancer. För det är nämligen så att det är ett HPV-virus som sprids sexuellt och kan utvecklas till livmoderhalscancer. Men det är också en cancerform som vi skulle kunna utrota om alla vaccinerade sig. På Region Stockholm driver vi nu en catch-up-kampanj så att alla de som inte tog sitt vaccin när det erbjöds i ung ålder ska kunna få det här efterhand. Men det måste vi göra nationellt. Vi måste också erbjuda det till alla de pojkar som sprider det här, men som själva inte får just den cancerformen, får fångas upp över det här i sen ålder. Vi skulle alltså kunna klara av och utrota en hel cancerform. Det kostar 150 miljoner i 6 år framöver. Det är en prioritering som jag som kristdemokrat kommer lova alla unga tjejer inför det här valet. Det tror jag skulle göra enormt klokt. Tack! Lisa Mågo, varsågod. Ja, nej men det handlar ju om pengar. Gud vad jag upprepar mig hela tiden. Nej, men jag tycker att ett bra val det skulle vara att höja lönerna för de branscherna där flest kvinnor arbetar och som har flest sämst löner idag. Det handlar om kvinnor inom vårdyrkena. Era mammor eller mostrar eller stora systrar som jobbar mer än 40 timmar med att ta hand om våra sjuka som har gjort ett extremt stort arbete under den här pandemin och som ser till att ni fortfarande sitter här idag och är förhoppningsvis friska. Höj lönerna för dem, se till att statusen för de yrkena ökar. Det tycker jag är helt oacceptabelt att vi har människor som jobbar dagarna med att rädda livet på folk eller att hålla våra äldre sällskap som nedprioriteras och ses som mindre värde och som
som står vid ett löpande band eller som jobbar med att reparera en maskin. Se till att kvinnor får bättre löner. Jag är stolt feminist. Att vara feminist handlar ju om att män och kvinnor ska ha samma förutsättningar och lika värde, och i Sverige ser det verkligen inte ut så idag. Så jag tycker att vi behöver driva ännu mer feministisk politik. Och en viktig del i det hela, det är det jag pratat om tidigare idag, om att arbeta förebyggande. Att prata om maskulinitetsnormer. För vi kan ju faktiskt uppfostra en hel generation med unga pojkar som lär sig att i framtiden inte slå sina framtida fruar eller flickvänner. Vi har möjligheten att göra det, för det handlar om att prata om normer och att uppfostra kvinnor att sluta slå sina kvinnor. Så vi har en satsning här som handlar om att prata mer om genus och att prata om normer. Det är en väldigt viktig del om vi om 20 år ska kunna se att män slutar slå sina kvinnor. Men en annan viktig ungdomsfråga, det är just det här med att krossa den psykiska ohälsan. Och mitt vallöfte till er är att satsa ännu mer pengar på elevhälsan. Tack. Ja. Jämställdhet är ett brett ämne, det är en lång kamp och det är en enorm frihetskamp som liberaler alltid har kämpat för ända sedan 1700-talet faktiskt. Idag finns det över 240 000 personer i Sverige som är fast i hedersförtryck. Det är människor som inte har sina grundläggande rättigheter. Det kan vara att man inte får leka med vem man vill, man kanske inte får gifta sig med vem man vill och man kanske blir mördad för att man väljer fel partner. De här lovar jag att vi kommer fortsätta kämpa för, som vi alltid gör. Så att man upptäcker de här, man förhindrar att flickor blir bortgifta, att man förhindrar att män skickas bort på uppfostringsresor. Det här är en av de absolut största jämställdhetspolitiska utmaningarna vi har i Sverige. Och jag lovar att vi liberaler kommer stå först i kön för att bekämpa den här enorma orättvisan. Tack. Vi lovar ett land där offer och de utsatta blir prioriterade, inte förövaren. Vi kommer inte ta hänsyn till förövarens situation och vad de kan tänka sig ha gått igenom. Vi lovar ett Sverige där du kan gå hem tryggt från arbete eller skola, vare sig du har på dig en kjol eller vare sig du får killa på dig en Canada Goose och en snygg guldkedja, vare sig det är mörkt ut eller inte, utan att vända sig över axeln tiotals gånger. Och den här tryggheten kommer inte genom en kvinnlig statsminister per automatik eller att kvotera in kvinnor i bolagsstyrelser och liknande. Den kommer med inte signalpolitik, ursäkta mig, att rejält höja straffen. Jag tror att alla som sitter här inne och som har blivit utsatta eller är rädda att bli utsatta av något sexualbrott eller liknande skulle känna sig mycket bättre om deras förövare satt inne 10 år än 6 månader eller 1 år och fick ett ordentligt straff, att de skulle bli tagna eller känna sig att de blir tagna mycket mer på allvar och att deras liv räknas och att deras trygghet räknas och att det är något som blir 20 år. Det var vad vi är med svenska. Tack så mycket. Tack. Sista ordet. Tack så mycket. Jag är stolt liberal och jag är stolt feminist. Jag lovar att göra allt för att jämställdhetskampen i Sverige ska fortsätta att vi ska bli jämställda på riktigt. Det handlar om att vi ska få politiska förslag som gör skillnad på riktigt och inte bara signalpolitik och sånt som låter bra i en slogan. Det handlar om att det förebyggande arbetet är mycket viktigare än hårda straff och hårda konsekvenser. Då vill jag lyfta någonting som vi inte vill debattera idag, men det är den ekonomiska ojämställdheten mellan kvinnor och män. Lönegapet mellan kvinnor och män är 10,7% idag. 10,7%. Och det justerade lönegapet är 24,4%. Vi behöver politiska förslag som uppnår ekonomisk jämställdhet på riktigt så att kvinnor kan lämna destruktiva relationer, så att kvinnor kan stå på egna ben. Det är något vi lovar att göra på valrörelsen. Tack. Tack. Och med det så avrundar vi den här debattdelen och vi ska strax ge en applåd till våra duktiga representanter från ungdomsförbunden. Och efter att vi har gjort det så får de av er som inte har några frågor att ställa, om ni vill så får ni lämna lokalen. Och ni som vill ställa frågor, ni får stanna kvar. Så kommer vi till. Men vi börjar med att tacka er så mycket för att ni tog er tid.